i blått och vitt. Det är Fiorentina som gör avspark. Vita tröjor och lila får vi väl kalla de där byxorna. Glenn Hussein gör sitt första ingripande i matchen. Han har nummer 6 på tröjan. I övrigt är det Napoli som anfaller. Vi ska försöka lära känna spelarna efterhand. Den där spelaren som har bollen just nu känner ni igen, som blev av med den, nummer 10 i den blå tröjan, Diego Maradona. Och Glenn Hussein har alltså nummer 6. Hårda, tuffa tag redan i inledningen av den här matchen. Maradona och hans Napoli har ju plötsligt fått lite press på sig. Förlorat 2 matcher den här veckan. 1-4 mot Milan i ligan och 2-3 hemma mot just Fiorentina i cupen. Glenn Hussein slår frisparken. Och det är faktiskt så att Diego Maradona har utsetts till lite av syndabock för att det inte har gått så bra för Napoli på senaste tiden. Han har varit hemma i Argentina och firat jul ordentligt. Kom bara några timmar innan matchen mot Milan tillbaka. Det tycker inte supporterna om. Ytterligare en skara spelare. Fullsatt på Sao Paulo-stadion. Det betyder 80 000 åskådare. Och vackert väder som ni ser. Napoli har nummer 8 i just Napoli, och så är det Maradona som rivs som kull. Det ska bli en frispark. Maradona själv vill ha bollen. Och det är ju en intressant frisparksposition det där. Vad ska Maradona hitta på ur det läget? Ett skruvat vänsterskott kan man vänta sig. Han är ju inte så dålig på det. Noggrann med att lägga upp bollen, och försvarsmuren grupperar sig, så väntar vi på skottet. Och publiken väntar. Och där kommer det. Men det blir en passning istället till Giordano. Det är 1-0. Giordano 1-0 för Napoli mot Fiorentina. Vilken inledning och vilken fräck fint av Maradona. Det är omöjligt att förutsäga hans agerande på fotbollsplanen. Han lurade hela Fiorentina-försvaret. Giordano kom alldeles ensam med Landucci i Fiorentina-målet. Och han hade ju ingen möjlighet att hindra det skott från att gå in. 1-0 alltså efter bara ett par minuter. Och Glenn Hussein och hans kamrater i Fiorentina tar nya tag. Ingen punktmarkering på Maradona alltså. Det sa Sven-Göran Eriksson innan matchen. Det är inte så lätt att punktmarkera för övrigt på frisparken. Klackning där. Carica. Brasilianaren i Napoli. Nummer 7 har han på tröjan. Och där är Glenn Hussein som håller en defensiv position så här långt. Och vi hör röster från Italien. Hoppas att snart höra Arne Hegerfors röst. Det var på väg med en kontring där. Det var nummer 9 målskytten Giordano som försökte. Men Glenn Hussein tar hand om den bollen. Kast. Bangi har nummer 4 i Napoli. Det är Carica som springer, men det är Glenn Hussein som nickar bollen till hörna för Napoli. Kort. Inlägg från Carica. Och där hinner inte Salvatore Bagni.
Ja, vi hör fler och fler intensiva italienska röster. Vi hoppas så småningom få höra en svensk också. Här ledning från Napoli. Ja, hallå, hallå. Ja, jag vet inte ens vad det står. Alltså. Jag har varit fullkomlig förvirring här. Står det 1-0 till Napoli? Och nu hör vi Arne Häggfors röst och hoppas att han också kommer att kommentera så småningom. Vi tittar på det här Fiorentina-anfallet. Det är Berti som springer. Och det är Ferrario som slår bollen till hörna. Okej, jag hyr den. Ja, ni är välkomna till São Paulo-stadion där det är fullständigt kaos. Och det har inneburit att jag har rusat runt här som en förgiftad råtta ungefär. För att få tag på en mikrofon. Och faktiskt fick jag inte tag på en här så småningom. Ingen har vetat vad Sveriges Television ska vara. Och min italienska är dessvärre inte den bästa. Men ni har hunnit se att Giordano har spelat in 1-0 till Napoli i blått och vitt. Och här kommer då Fiorentina. Och vinkas av för offside. Fiorentina som alltså gjorde sensation i veckan genom att besegra Napoli i cupen med 3-2. Laguppställningarna har ni kanske fått. Ni ska få dem igen. Napoli med nummer 1 Garella i mål, nummer 2 Biliardi, nummer 3 Frantini, 4 Bagni och här kommer nummer 7 Careca, den brasilianske forwarden som tar hjälp av Maradona. Maradona direkt stöter bollen vidare. Och Napoli har ju tagit greppet här omedelbart. Annars var kanske inte att vänta. Det är Napoli. Maradona. Liten egen uppvisning. Och ett härligt inlägg. Som Fiorentinas målvakt Landucci tar undan. Fortsättningsvis i laget alltså 4 Bagni. 5 Ferrario. 6 Renica. 7 Careca. 8 De Napoli. 9 Giordano. Han som gjorde målet. 1-0. 10 Maradona. Och 11 Romano. Fiorentina. Mellan Dorci i målet som tog undan det där inlägget från Maradona väldigt fint. Nummer 2 Calisti, 3 Carobbi, 4 Berti, 5 Battistini och 6 är alltså Glenn Hussein. 7 Bosco, 8 Onorati, 9 Diaz, Ramon Diaz, 10 Baggio och 11 Di Chiara. Och här är alltså 80 000 åskådare ungefär och ni kan förstå att det är inte alldeles lätt för någon att ta sig fram i det här vimlet. Och jag har varit nu på alla upptänkliga ställen på detta stadion för att hitta en plats att vara på. Och genom ett rent under måste jag säga så ramlade jag in i den här hytten där någon stod och sa att här har vi en mikrofon. Och plötsligt så visade det sig att den fungerade hemskt i Sverige. Mycket förvånande men ganska kul ändå. Då ska vi se vad Napoli hittar på i detta anfall. Med Giordano vid bollen. Ett tag i varje fall. Där kommer Calisti. Stöter på pumpen ordentligt. Napoli som alltså leder den italienska ligan. Men som har haft en dålig start på år 1988. Inte nog med den där cupförlusten. Det var ju förlust mot Milan i ligan också. Med 4-1 i Milano. Battistini. Naturligtvis väldigt intressant att se hur Glenn Hussein ska klara av den här matchen. Och hur han har anpassat sig till det italienska spelet. Han har ju fått lysande betyg tidigare under i den högst rankade Fiorentina-spelaren. Det sätts ju poäng efter varje match. Och hans huvudspel är ju fortfarande hög klass på, som ni vet. Fiorentina får naturligtvis i första hand inrikta sig på kontringsspel i en sån här match. Att spela borta mot mästarlaget Napoli är naturligtvis svårt. Det svåraste man kan ta sig för nästan i fotbollsvärlden idag. Det här är ju definitivt den mest stjärnspäckade ligan som finns. Maradona vid frisparken.
Frantini som var uppe backen och tacklades som kull. Massor av folk i straffområdet förstås. Jag ser Maradonas frispark. Hårt knorr på den. Fortsätt spela, säger domaren. Baldas från Trieste. Frispark, Fiorentina. Skillnad, måste jag erkänna, på att befinna sig här på San Paolo stadion bland 80 000 åskådare i strålande solsken, upp mot 15 grader varmt, åtminstone i solen, mot hur det var igår i Sheffield. Kyligt, regnigt och inte alls samma härliga fotbollsstämning. Efter att ha sett Maradona-reportaget från Neapel i TV borde man förstås ha varit förberedd på något sånt här. Men att plötsligt befinna sig mitt i händelsernas centrum är mer än omtumlande. Det var alltså ingen överdrift att livet stavas fotboll här i Napoli. Åtminstone en gång i veckan. Jag har varit och är karnevalstämning. Folk klär ut sig, målar sig, plockar med sig flaggor, banderoller och visselpiper för att se sina hjältar. Det var ju något alldeles enastående detta att Napoli vann den italienska ligan. Och nu leder de den igen ute efter sitt andra raka mästerskap. Och då krävs det nog en seger här. Med tre raka förluster, det orkar nog inte ens Napoli med. Fiorentina frispark. Och här finns ju folk att se upp med också längst fram. Diaz och Baggio. Nummer 9 och 10 är de två som Fiorentina satsar på. Chansning på direktskott. Och hörna blir det av det. Det är nästan omöjligt att inte ryckas med i den glädje och entusiasm och de förväntningar som fanns inför den här matchen. Förväntningar som i hemmapublikens ögon naturligtvis redan har infriats genom det där 1-0-målet av Giordano. Diaz och Baggio är hårt markerade. Det handlar ju om punktmarkering av forward i den här ligan. Maradona skickar fram backen där igen. Frantini, mycket offensiv. Di Bagni, som vi känner igen från det italienska landslaget. Biliardi uppvaktar Diaz så hårt så att det nästan ser ut som om de hänger ihop. Men som sagt, den typen av markering är italienska forwards vana vid. Johnny Ekström och Dan Corneliusson kan berätta mycket om det. Fin helomvändning av Di Chiara. Sämre inlägg. Lite slarvigt av Renitia som får frispark så småningom med hjälp av De Napoli. Renitza. Långboll. Fint slagen. Det ryker om Husseins tackling där. Och bollen går till inspark. Hussein mot den kvicke Kareka. Bagni till Maradona, offside. Flaggan kom upp lite sent. Och
både Maradona och publiken reagerar. Men offside är det blåst. Och vinkat. Där är han igen, Francini. Bagné. Lite avvaktande spel då, typiskt italienskt. Italiensk fotboll är ju fylld av tempoväxlingar. Onorati är det som dirigerar. Diaz. Kvick han också. Så litet missförstånd i försvaret. Där Ferrari och nickar undan framför målvakten Garella. Inlägget ämnat till Baggio. Långt där borta på andra sidan. Ska det bli inkast? Om bara bollen kommer tillbaka. Igår försvann ju faktiskt en boll i Sheffield. I matchen mellan Sheffield Wednesday och Everton. Bollar brukar ju komma tillbaka, den här gör det. Till Di Chiara. Nytt inlägg mot Ferrario. Och Battistini den här gången. Battistini gick väldigt högt där. Fiorentinas nummer 5. Mer Fiorentina. Bosco. Sämre. Giordano. Careca blir av med bollen. Och Fiorentina försöker med snabba uppspel och gör det bra just nu. Nytt inlägg att vänta. Baggio snurrar runt. Tar hjälp av Carobbi. Och här spelar ju Fiorentina riktigt framåt. Den Hussein har ännu inte tagit några större risker framåt. Fungerar som ett lås i mitten framförallt. Giordano igen. Careca sticker på högerkanten. Gör sig passning. Var och får passningen också. Bagné. Fick bollen av Romano. Och så vinkades det där av någon outgrundlig anledning för offside igen. Och hemmapubliken reagerar surt. Calisti. Giordano. Napoli till Maradona. Så håller då Maradona i bollen. Ingen vågar riktigt gå på honom. Och så slår han en fin boll till Careca. Inspark. Och han blir mindre och mindre populär. Linjemannen. Mäktig stämning på den här fina fotbollsarenan när Hussein lämnar bollen tillbaka till Landucci. Jag är fortfarande lite överrumplad över att jag sitter här med en mikrofon som fungerar hem till Sverige. Jag var här nere, som sagt, en timme har jag rusat runt i vallgravar och överallt och försökt hitta var Sveriges Television ska vara någonstans. Organisationen på arenan är inte den bästa, hoppas det blir bättre till VM så småningom. Det blir det väl alldeles säkert. Att få tag på en telefon var till exempel helt omöjligt. Då måste man lämna arenan, och lämnar man arenan så kommer man inte in igen. Bagné kastar in. Ja, det var ju en oerhörd start de fick. Napoli med det där målet av Giordano.
som jag hann se med ett öga när jag krånglade mig in i ytan här. Hussein tar hjälp av kollegan i försvaret, Battistini. Två spelare som har gått väldigt bra ihop hittills i ligan. Men Fiorentina är ju inte något topplag i jämförelse med Napoli. Deras seger här var ju helt sensationell i cupen. Bra spelat till Diaz. De fastnar på försvararna. Domaren blåser men låter ändå spelet gå vidare. Det var ju något originellt. Maradona långt där ute nu. Det är Diaz nästan ensam på topp i Fiorentina för det mesta. Bagni igen, skickligt. Maradona sätter fart där ute. Fruktad naturligtvis av alla försvarare. Men det där gjorde ju Frantini bra. Och Carobbi, backen i Fiorentina. Frantini har varit väldigt framåt, nummer tre i Napoli. Tagit många fina passningar och kommit farande här på vänsterkanten gång efter annan. Berti, bra inlägg på gång i flygande fläng. Kalisti får börja om istället då. Bosco snurrar runt och får inkast mot just Francini och Bank. Runt väldigt lättvindigt, Kalisti. Det är helt tydligt det att Napolis försvar inte är lika starkt som deras mittfält och anfall. Det tyder också de här sju insläppta målen på de två första matcherna under säsongen på. Giordano långt där ute blir av med bollen. Bra gjort av Di Chiara. Frispark för Fiorentina som ju har jämnat ut spelet ordentligt nu. Jag ska titta dit bort så måste jag använda kikaren för det är ett väldigt avstånd från där jag sitter till händelsernas centrum som är långt borta på andra sidan just nu. Ny frispark för Fiorentina, den här gången är det alltså Berti som är framme. Eller var det hörna som det visslade för? Nej, det är frispark. Hussein bör väl gå upp då, det gör han. Han är i bortre delen av straffområdet, Hussein. Uppvaktad av Francini. Vi får se om han kan ta sig fram. Ja, Hussein försöker knuffa sig fram men bollen kommer inte fram. Det är ju faktiskt ännu viktigare. Pekar Fiorentina-spelaren på och för det får han faktiskt en varning. Diaz där undrar varför. Baggio hämtar bollen. Hussein startar om från samma ställe igen, högt upp i straffområdet nu när det är hörna. Baggio slår den. Inte i närheten av Hussein. Som där får nicka istället. Och då spelas det fel väldigt av Berti rakt till Maradona. Som inte har någon blåvit spelare med sig. Och då är det svårt. Omringad av 4-5 Fiorentina spelare istället. Diaz igen som håller i bollen fint där. Di Chiara som också har varit mycket bra. Och ny frispark för Fiorentina. Det är Fiorentina som spelar bäst fotboll just nu, helt klart. Frispark i bra läge. Har de någon som kan skjuta därifrån? Det skulle kanske vara Diaz.
i bakgrunden den här gången. Dominerar sakta upp till sidan av händelserna nu när Diaz och Baggio har talat färdigt. Baggio med höger eller Diaz med vänster i frågan. Garella står klar i Napolis mål, muren är klar. Allt är klart för frispark. Diaz, inte så lyckat. Hussein. Battistini. Diaz igen. Han tar emot bollen väldigt fint, täcker den mycket bra. Men passningen var ju sämre sedan, men här kommer de igen. Och det är en ny frispark på gränsen till straff faktiskt. Fiorentina backen är där uppe och pekar och säger att det där är en straffspark. Upprörda känslor. Domaren får försöka sortera ut det här på något sätt. Undan med er. För nu ska vi spela fotboll, menar domaren. Och inte så snacka här. Giordano. Intressant att se vad Hussein placerar sig igen. Ja, på samma ställe som vid förra frisparken och hörnan. Precis på straffområdeslinjen. Lite till höger ut i straffområdet. Ska se om man försöker nå honom med den här frisparken. Ja, det var ju snarare ett försök att knorra in den direkt. Men det är hörna. Och det är som sagt en hel del Fiorentina just nu. Ibland har man en liten misstanke om att varje spelare i nästan alla italienska lag ska göra allting själv. Eftersom mål och framträdande soloprestationer rankas så högt här. Lagspelet kommer då och då lite på undantag. Jag tror att vi kommer att få se prov på det här också. Maradona, frispark. Mästarnas mästare naturligtvis. I mästarlaget Napoli. Maradona är där och norfar bollen och gör det mycket bra. Och så det där typiska inlägget. Napoli rycker och gör det också mycket, mycket bra. Och så ramlar han omkull och gör det ordentligt. En riktig vurpa på högerkanten. Och så är det då frispark för Napoli. Giordano har också gått omkull in i straffområdet. Giordano är den som pysslas om där. Frispark då naturligtvis. Långt ute på högerkanten. För Napoli som leder med 1-0. Det är Napoli ska slå den. Landslags mittfältare. Bra slagen. Sanji skjuter. Sanji igen till Maradona i meningen. Där dök Carobbio och tog undan. Frispark. En ny vänster innerskruv att vänta från Maradona. Han har fått en hel del kritik här i starten av 1988. Precis som hela Napoli efter förlusterna.
men Maradona, där är Bagni. Landucci till hörnan. Kanske tog målvakten Landucci i lite mer än vad han behövde där. Gjorde mer akrobatik av det än vad som behövdes. Men okej då. Bagnis skott var ju fint. Då Maradona och Carreca har fått kritik för att de kom så sent hem från jul- och nyårsfirandet. Maradona med frisparken. Och Carreca kom väldigt högt där. Fin vristspänn. Det är ingen jätteprecis, men där kom han upp mycket, mycket fint på Maradona. Så. Det är de två. Och Giordano som finns där framme för att titta på någonting. I Fiorentina är egentligen bara Dia som är på anfallande planen. Just nu är det så. Och så har det varit stora delar av matchen. Lite kringskuren kung där uppe. Förföljd av Filardi just nu. Filardo Ferrario är de två spelarna i Napoli som ägnar sig åt markering och egentligen ingenting annat. Bagni igen. Och så den här offensiva vänsterbacken. Francini. Bra grepp nu av Napoli. Ända till i det ögonblicket när Napoli blir av med bollen. Och så mycket skickligt då tar Renicia tillbaka där. Carreca är snabb. Men det var hans bevakare också. Calisti. Den fina Fiorentina-perioden så är det mycket Napoli nu istället. Giordano gör det mycket bra. Och tar sig fram i skottläge. Carreca. Och det är 2-0. Jag skulle vilja säga att det är 2-0 efter en ordentlig målvaktstavla. Fiorentinas målvakt Landucci går ner för att plocka åt sig Giordanos inte alls för märkvärdiga skott. Men tappar ändå ifrån sig bollen så att Carreca kan placera in den till 2-0. Helt klart ett mål som målvakten Landucci får ta på sig. Ja, nu är det tungt och svårt för Fiorentina att göra någonting åt det här. 2-0 på bortaplan. Maradona. Kull av Battistini. Och domaren visar det gula kortet. Ja, det blir en hel del sådana när Maradona är i farten. Det är Napoli ut för att slå den där frisparken också. Det var ju egentligen omöjligt med det namnet att spela någon annanstans än i Napoli. Maradona står kvar, vill gärna själv vara med och göra någonting av det här läget. Och det gör han ju. Ja,
final också. Det finns ingen annan i världen som kan slå sådana där frisparkar. Och den där var ju fullständigt fantastisk. Han behöver ingen ytterligare presentation egentligen. 3-0. Och vilken otrolig frispark. Det där är inget lätt läge. Inget behagligt läge att slå bollen ur precis. Men han står ju den så att det är en fröjd att se det. Ett nytt klassiskt Maradona-mål. 3-0 till Napoli mot Fiorentina. Och nu njuter hela San Paolo-stadion. Hästen är i full gång. Ja, vilket sagolik mål igen. Det är inte bara välplacerat, det är ju en otrolig knorr och fart på bollen också. Han inte bara placerar in dem, han skjuter in frisparkarna verkligen. Och som är alla dessa möjliga och omöjliga skruvar på bollen så är det inte lätt för målvakterna att hänga med. Den här gången tycker jag inte att man kan anklaga Landucci. Som man kunde vid 2-0-målet. Fiorentina då, ny frispark. Baggio där för att slå den. Undrar om han är inspirerad av Maradona eller om han tänker hitta på någonting annat. Hussein finns uppe. Startar långt bak som vanligt. Men det kommer inte åt. Skott av Di Chiara. Och hörna för Fiorentina. 3-0. Det brukar vara målfattigt i italienska ligan, men det har inte varit fullt så målfattigt som vanligt den här säsongen. Itiara igen. Och Napoli blandat i riktiga målorger nu för tiden. 1-4 och 2-3 tidigare och nu 3-0. 1988. Sista 10 minuterna av första halvleken. Careca. De har ett härligt rörligt fint anfallsspel. Och då har Napoli egen lilla favorit Maradona kommit igång på riktigt allvar och vill göra lite extra med varje boll. Larvit av Berti. Är där igen och försöker ta åt sig bollen. Efter den där Fiorentina-perioden mitt i den här första halvleken så har ju Napoli tagit över ordentligt. Giordano brottar sig fram lite väl häftigt. Domaren Balda låser den av många frisparkar, men ändå har det ju inte varit så där fruktansvärt hårt. Så framförallt har det inte varit särskilt tufft. Ändå har han varit uppe och viftat med det gula kortet ett par gånger. Domare Balda.
Göran Eriksson och Glenn Hussein. Har ingen av sina ljusare dagar. 0-3. Och vi har inte ens spelat färdigt första halvleken nu. Kalisti tar sig fram långt. Innan Banje tar ut bollen till Inka. Bosco kastar det. Kalisti får hjälpa till igen. Bosco då kommer runt och gör det bra. Och en ny hörna för Fiorentina. Han är bättre offensivt än defensivt, Francini. Baggio. Ja, en ganska bra chans för Fiorentina. Och den som nickade fram var förstås Glenn Hussein. Rusar. Och en väldig acceleration. Nummer 7, Högspark från Giordano. Och frispark för Fiorentina. Vi ser ni där, hon nosar på bollen. Får den. Får den vidare till Battistini. Fortsättning ut då till Carobi. Just nu Fiorentina väldigt tandlöst. Naturligtvis... lite chockat av Napolis målfyrverkeri här. Diaz, ja det är en bra chans. Försvarare når den där bollen precis som Baggio ska placera in den i bortre hörnet. Och det var Renicca som kom emellan och gjorde det mycket bra. Han har varit en av de mer framträdande spelarna i Napoli den här första halvleken. Fiorentina producerar hörnor och frisparkar. Det enda de har fått ut hittills av den första halvleken. Så utspelat som siffrorna visar är ju ändå Fiorentina inte. De har en bra period här igen. Diaz. Täcker bollen förnämligt. Men passar som sagt. Maradona, liten OVN. Det är synd att de där uppvisningarna ska sluta med att han ska fälla. Det förefaller då och då som om det är enda sättet att få stopp på Diego Armando Maradona. Men vilken spelfantasi han har. Ni såg det i den där situationen igen. När han snurrar bort två Fiorentina-spelare. Och sen kommer Berti och tar något som liknar revansch.
slutminut, tänkte jag säga. Det var till och med slutsekund. Första halvlek slutar alltså 3-0 till Napoli. Mål av Giordano, Careca, också det där. Detta att du ligger. Dags då för den andra halvleken. Kul för oss. Inte det roligt för Sven-Göran Eriksson och Glenn Hussein att den första halvleken innehöll 3 fina mål. Giordano, Careca och Maradona. Ja, 2-0-målet var kanske inte så där extraordinärt. Det var ju mer en målvaktstavla av Landucci. Napoli sparkar av bollen. 45 minuter kvar alltså. Och för Fiorentina finns det inte mycket annat att göra än att försöka hålla siffrorna nere nu. Kanske putsa till dem. Men att tänka på några poäng i den här matchen är naturligtvis för mycket att hoppas på för Sven-Göran Erikssons Fiorentina. Det är turligt också att vi är på den här matchen av flera skäl, eftersom det egentligen har gjort fler mål här än i hela den italienska ligan i övrigt under den första halvleken. Vi kan få lite resultat. Roma-Torino. Resultat som är speciellt intressanta för Sverige alltså. Roma-Torino 0-0. Como-Verona 0-0. Empoli-Avellino 0-0. Juventus-Milan också 0-0. Och i division 2, Glenn Strömbergs Atalanta spelar borta mot Bologna och ligger under med 1-0. Det är alltså den enda svensk matchen i övrigt som det har producerats något mål i. Och det är inte särskilt uppåt för Sverige i Italien hittills den här söndagen. Hussein är iväg med bollen. Får inte rätt adress på den. Jag såg honom inbegripen i långa samtal här på väg in med lagkaptenen och mittförsvarskollegan Battistini. De har väl en del de vill rätta till i sitt spel efter den första halvleken. Och Husseins italienska lär ju bara bli bättre och bättre. Så bra som Glenn Strömberg ser han förstås inte nu. Glenn Strömberg talar utomordentligt bra italienska och framträder allt som oftast i italiensk tv i långa och uttömmande intervjuer. Glenn Strömberg är mycket populär här nere. Det märkte jag när jag åkte taxi genom stan från flygplatsen tidigare. Det var den svensk som taxichauffören i varje fall kände bäst till av fotbollsspelarna. Också Corneliusson nickade han uppskattande när jag nämnde det namn. Corneliusson som ju äntligen har kommit igång efter massor av skador. Fin teknik visas där av Onorati. Det är Francini. Som var en av dem som var allra mest framåt i början av den första halvleken. Sedan har han inte synts fullt så mycket. Careca lyckas med den där underliga sparken. Mera turen skicklighet. Giordano, Careca igen. Och Hussein tar undan både honom och bollen. Berti. Hussein igen. Snabbt avlevererat den här gången. Till Bosco. Berti. Baggio, offside är vinkat på Berti. Och in har kommit Rocchidiani. Nummer 15 i Fiorentina. Ordentlig kullerbyta där ute igen. Maradona och Bosco. Bani elegant. Maradona lika så. Det är som sagt var nästan omöjligt att ta bollen ifrån. De flesta närkamper med Maradona slutar på det där viset. De
hinner inte med helt enkelt, och då är de tvungna, eller mer eller mindre tvungna, att fälla av. Careca mot Bosco, som har tagit ett steg tillbaka tror jag den här halvleken. Nummer 7 Bosco har lämnat plats då för Ortigiani, som är mer offensiv, och Bosco har blivit back då istället för Calissi. Ingen riktig träff på den här bollen. Inte nöjd med skottet. Bagni tyckte att han hade bättre läge, borde ha fått till en bättre avslutning. Där Karobi, Baggio hjälper till, Battistini till Diaz, hårt trängt, ser till ändå att det blir inkast. Baggio igen, finns förstånd mellan honom och anfallskamraten Dia. Romano får försöka en gång till. Och Maradona till Carobi. Och Napoli på inkastet. Och det är Napoli som står där och väntar på bollen. Ska man kasta till Maradona och vad han kan hitta på? Ja, det är skickligt. Det har ju så fina lösningar på alla situationer egentligen. Ett steg före, både i ben och tanke. Det är Napoli igen, Maradona är närmast. Men blir överlistad den här gången av Ikiara. Baggio, bra fart. Dia springer diagonalt. Får bollen där, försöker få tillbaka den till Baggio, men behåller den själv och gör det mycket, mycket skickligt igen. Och så den nyinkomne Rotigiana, som inte lyckades alls. Rotigiani lyckades inte alls i det fina läge han fick. Maradona istället. Sökte skottläge där ett tag. Det är frispark för Fiorentina med Giordano. Stänger vägen för motståndarna. Föll undan dem lite för tydligt. Baggio igen, som också förefaller att ha tagit ett steg lite tillbaka här i den andra halvleken. Diaz, som är imponerad av. Mycket fin bollmottagare. Men honom har vi ju sett förut göra fina saker, Ramon Diaz. Så där sensationellt är det ju inte att han spelar en framträdande roll också i den här matchen. Domenica tar emot bollen igen efter frisparken. Ett strålande jobb i den första halvleken, nummer 6 i Napoli, Renica, som får bollen där igen. Maradona opererar långt tillbaka, han brukar ju ta stats därifrån.
slarvigt spelat. Di Chiara. Ännu mer slarv när Onorati står undan den där bollen. Och tempot har sjunkit avsevärt. Men det går ju lite upp och ner, alltid italiensk fotboll. Rätt som det är så kommer det sånt där temporyck igen. Och då blir det full fart. Battistini där. Har inte varit ute på många offensiva promenader. Den här gången är han över mittlinjen i varje fall. Nu ser ni den som då får ta hand om det där. I eget försvar. Både Hussein och Battistini är väldigt försiktiga med att det går fram. Där är det inhopparen från Chirgiana som ser till att det blir en ny hörna för Fiorentina. Hörnstatistiken toppar om Jugana. Chirgiana igen. Di Baggio. Baggio försöker hitta utrymme. Men inte går hitta det. Högt upp i det här läget. Har blivit kvar efter hörna. Arbetar sig långsamt tillbaka nu. Och där kom ett knackvårt skott av Rocciani. Som överraskade Garella. Han reagerade väldigt sent. Men han ändå knipa bollen. Men det var knappt. Bollen tog en lite underlig riktning där efter Rocciani. Av Baggi. Baggio. Han är lite för mycket solokörningar i Fiorentina spelet just nu. Förvisso har de bra dribblers. Di Chiara, Baggio, Diaz. Men det är nästan omöjligt att på egen hand ta sig igenom det väl samlade Napoli-försvaret. Napoli kan spela väldigt lugnt nu. Och bara se till att inte äventyra sin ledning. Battistini. Det finns ytor att operera på nu. Särskilt på mittfältet där det inte alls är lika intensivt och hårt. Kampbetonat som det var ett tag i den första halvleken. Där går det nu att promenera i ganska lugnt tempo med bollen. Di Chiara igen. Ja, det är nästan straff på nyss. Det är precis på linjen. Kritan rök om skorna på Di Chiara när han gick omkull. Vi ser ni igen då. Upp förstås. Vi ska se om någon når honom den här gången. Battistini är också uppe. Långt tillbaka, han brukar arbeta sig in mot målet från ett ställe ungefär mitt i straffområdet. Baggio frisparkar igen, kanske försöker han slå direkt. Ja, det gör han. Det är bra.
Monaco. Han är faktiskt knockad, Napoli-försvararen, efter den där hårt knorrade, välplacerade frisparken. Baggio står och väntar samtidigt på att slå hörna. Och det är okej med vår nickande vän. Baggio igen. Går Hussein? Aj, aj, aj. Glenn Hussein. Och det var ju definitivt det närmaste Fiorentina har varit ett mål i hela matchen. Både frisparken och så den här nicken av Hussein. Där hela Napoli-försvaret, inklusive målvakten, var borta. Det var faktiskt bara turen. Någon halvmeter som räddade Napoli från ett baklängesmål där. Det var ju synd att Hussein inte fick göra mål också nu när vi sände direkt härifrån. Återigen så visar det sig att Napoli-försvaret inte alls är i klass med sina offensiva kollegor. Gianni, bra inlägg. Och Hussein är där igen. Hård närkamp. Lite för hård tyckte domaren med Ferrario. Och det blir frispark för Napoli. Men han är fantastiskt skicklig i de där situationerna, Glenn Hussein. Har en förmåga att hänga kvar i luften. Har dessutom en förmåga att komma till exakt rätt ställe i rätt ögonblick. Och det är det viktigaste det. Sånt som kallas för spelsinne, spelintelligens. Och det har han ju rikt mått, Glenn Hussein. Läser helt enkelt spelet på ett fint sätt. Någon gasell är han ju inte precis. Men han hinner med bra ändå. Till Napoli fortfarande när Fiorentina nu en längre stund har haft kommandot i matchen, precis som fallet var i mitten av den första halvleken. Frispark för Fiorentina. Fantastini. Siktade nog mot Hussein men träffade ganska illa. Hussein var 4-5 meter ifrån. Bollen där frisparken lutade istället på två Napoli-spelare som inte var ett dugg oroliga eftersom de helt omarkerade kunde slå undan den där bollen. Det är Napoli då. Bagni. Giordano långt tillbaka till Renica. Ska vi se om det är dags igen då för Napoli att göra ett sånt där litet temporyck. Har vilat sig ett tag nu. Reka. Giordano, kommer han fram där? Ja, två gånger om så tar han till sig bollen i svåra lägen. Och snurrar runt underbart där ute på kanten. Giordano, men det blev väl en liten karuselltur för mycket. Och istället frispark för Fiorentina. Men det visade han sin fina uppfattning. Giordano.
tredje mannen. Han tog ju bra till det. Vänta ut den här bollen så den skulle gå till hörna. Fick den mer eller mindre till skänk sedan. Och tyckte domaren att det var farligt spel när Romano gick före med bägge fotsulorna och tog till sig den där bollen. Romano på vippen att bli varnad sedan när han tar med sig bollen tillbaka istället för att lägga ner den. Därför ser sig bollen. Jo, mer och mer speluppläggare. Och det finns ju... mycket sen Göran Eriksson redan här i laget, det ser man. En fin organisation, det kan man säga, trots 0-3. För att spelmässigt är det ju inte 0-3 för Fiorentina. Battistini igen. Chiara som gärna vill dribbla och gör det bra oftast. Där reder de ut fint. Napoli-spelare. Se om de kan hitta på någonting eget då. Chiara fäller Ferrario. Ganska fult bakifrån. Och jag vill inte veta av några ursäkter, säger Ferrario. Vi har kommit 22 minuter in. Detta är exakt halvvägs alltså in i den andra halvleken. Och Ferrario förefaller att spela färdigt. Ja då. Det tecknas för byte. Chiara kom åt honom i exakt fel ögonblick så att säga. Ferrario kan definitivt inte spela vidare, det ser ni av den där bilden. Första spelarbytet då i Napoli. Är det Di Fosco som ska in? Ja, vi får se så småningom. En kille har i varje fall värmt upp och gjort sig i ordning. Han kallas in nu. Och då ser vi att det är Pilardi, nummer 13. Pilardi pumpar också mycket riktigt högtalarna ut. Bagni skaffar Napoli ett inkast. Ljudet stiger där borta. Bagni gör det där bra också. Se till att det blir hörn. Ja, vad skickligt. Nickar undan. Maradona. Tackar jag. Den Napoli. Spelar vidare.
vidare och det gjorde han ju ganska fint, men kinesen var förstås Maradonas klackfri spelning. Han har inte gjort så många ingripanden här, Maradona, i andra halvlek, men när han är med i spelet så händer det alltid något extra. Det var en riktig karuselltur och det gick ju riktigt bra till slut för den här trollkonstnären Di Chiara. Enastående fin dribble det också. Bagni, bollvinnare. Ja, det där ser inte snyggt ut. Gianni springer ner sin motståndare. Banni tar frisparken. Så får han vara med i spelet då. Tilardi. Men det är allt tydligare att Napoli bara slår vakt nu om sin ledning. Fantistini. Napoli på benen igen. Och han som fick den där smällen av Battistini. Ett litet tjuvnyp. När Battistini såg att han inte skulle hinna först till bollen så tog han undan den Napoli istället. Maradona med bollen då. Hussein spelar vidare till mannen som har blivit back i den andra halvleken, Bosco. Battistini igen. Fin liten fint av Karobi, men sen gick det inte så bra. Han får inte ens inkastet med sig. Careca, Maradona, lite sydamerikansk uppvisning igen. Och så den där passningen. Ja, det är bara att tacka och ta emot för Giordano som gör 4-0. Och Maradona ligger bakom igen. Men en fin avslutning av Giordano som rycker i exakt rätt ögonblick och elegant placerar in bollen till 4-0 för Napoli. Men det är en magisk fot han har, Maradona, när han slår iväg den där exakt tajmade passningen som ställer Giordano fri. Stackars Fiorentina som är uppe och spelar ganska bra här i andra halvlek också, precis som i den första. Men det räcker att Napoli kommer ner och hälsar på någon enstaka gång så blir det mål. Karobi, frispark. 4-0. Vilken svängning från onsdagens 2-3 i kuppen. Och Napoli håller undan
i toppen i ligan. Det är ju 3 poäng före Milan och Sampdoria före dagens match. Baggio med nästan samma läge som när han drog in bollen alldeles vid stolpen. Får inte riktigt knorr den här gången. Försökte hitta bort hörnet. Baggio. Ja, då har vi fått se vad mästarlaget Napoli kan hitta på i sina bästa stunder. En fantastisk effektivitet. Och så har de ju nyckeln, den där killen, Maradona. Som slår en ny passning där. Som håller på att hamna rätt mitt emellan alla Fiorentina-spelare. Fram till Bagni som var offensiv den gången. Chiara. Maradona. Bagni. Giordano har placerat sig långt ut på högerkanten. Så ägnar sig Napoli åt uppehållande spel igen. Och publiken njuter. Och hejar till för varje passning som går rätt nu. Det är Napoli. Giordano, där är han, ja. Romano. Bagni. Och nu är det lite lekstuga. Klacksparkar och överlämningar, väggpassningar och lite allmänt trixande med bollen. Napoli har råd nu att bjuda dem 75-80 000, vad det nu kan vara, på lite extra underhållning när de leder med 4-0. Ingen offside. Bra genombrusning. Ska det bli mål också? Nej. Det ska det tydligen inte idag. Karobi tog sig igenom fint där, men det räckte inte. Giordano. Och här är det Napoli. Som kommer långt. Och tillbaka till Giordano. Och det är ett tidskott. Giordano. Nytt byte då. Skall Carnevale istället för just Giordano. Stort jubel. Också en spelare som är mycket populär här, Carnevale. Del av jublet också förstås, det är tvåmålsskytten Giordano. Och så den där hörnan. Såg ni vilken knoll? Maradona förstås. Mörk eftermiddag för Sven-Göran Eriksson. Som har den där Chiara som dribblar och dribblar och dribblar. Som säkert skulle bli åtskilligt bättre om han lämnade ifrån sig bollen lite oftare. Han har ju bra fart, bra teknik. Har en del att lära av Maradona, men vem har inte det? Maradona är ju långt ifrån självisk i sitt spel. Kan sätta igång solattacker då och då, men egentligen bara när det passar in i spelet. Han är ju minst lika bra på att slå de här avgörande passningarna, det har ni ju sett. Inte bara idag, utan många gånger tidigare. Och det verkar som om man lika gärna gör det, som att själv slå in bollen i mål.
viktiga är inte vem som gör målen, utan det viktiga är att det blir mål. Och det har Maradona insett också. Det är annars ganska ovanligt just i den italienska ligafotbollen, där alla vill göra just det där avgörande, det som alla pratar om, målet. Di Chiara igen, den här gången spelar han och rycker. Carobi. Och så Maradona. Och bollen kommer som vanligt i rätt ögonblick till rätt spelare. Pilardi den här gången. De Napoli tar sig runt mycket bra också. Pilardi igen. Spelar vidare, säger domaren. Nu får du nog blåsa ändå. De hade liksom den avblåsningen till godo. De Napoli är liggande här ute till höger. Där har ni honom. De Napoli som har spelat väldigt fint här de senaste 10-15 minuterna. Han var inte dålig tidigare heller, men har tagit mer initiativ här än tidigare i matchen. Hoppas nu att det inte gick illa med honom också, som gjorde med Ferrario nyss. Det är en mycket viktig spelare för Napoli. Vad ska hända nu då? Kan han hitta på någonting därifrån? Ja, ni vet vem jag menar. Ja, han har ett tillslag på bollen som är ljuvligt att se. Och ni får se det igen nu. Den här gången träffar han ju inte så vackert precis. Då får han å andra sidan göra om prestationen och göra den bättre. Nej, sparka lite i marken den här gången också. Så det är Di Chiara som får frisparken. Fem minuter kvar. 4-0. Till blåvita Napoli mot Fiorentina. Baggio får sig en smäll. Blir vanligare och vanligare nu att folk blir liggande på den fina gräsmattan. Svalare nu när solen har gått ner förstås. Kanske 10 grader varmt. Det har varit idealiskt fotbollsväder. Och naturligtvis jättefest för Napoli-anhängarna här. Och en härlig revansch för kuppförlusten. En ordentlig revansch dessutom. 4-0. Men jag vill nog än en gång säga att där är Hussein förresten och nickar fram att Fiorentina inte har varit så underlägset som 4-0 visar. Inte i spelet. Det är avslutningarna som har varit skillnaden. Och Maradona då. Som ju är med och regisserar 1-0-målet.
4-0-målet och själv gör 3-0-målet som bara han kan på den där frisparken. Careca springer ifrån Battistini. Och vad händer nu då? Jo, bollen har varit ute. Det är vad som händer. Inspark alltså. Careca har inte synt så mycket av i den andra halvleken. Men där visade han sin snabbhet. Men han var inte tillräckligt snabb ändå. Fler och fler människor lämnar San Paolo-stadion. Mycket nöjda med sin dag naturligtvis. Det är hemmalaget som vinner och gör det riktigt eftertryckligt. Håller undan i ligan. Ska det verkligen bli så att Napoli vinner italienska ligan 2 år i rad? De som jagar efter närmast är Milan, Sampdoria och Roma. Men de är ju på betryggande avstånd just nu. Milan däremot förefaller ju vara i mycket gott slag. Och är väl den främste utmanaren som det ser ut just idag till Napoli. Men får bara Maradona vara hel så blir det naturligtvis oerhört svårt att komma åt det här Napoli. Han är ju den stora skillnaden. Skulle han ha spelat i Fiorentina så hade säkert Fiorentina vunnit den här matchen. Även om han inte gör allt rätt. Men han är som bäst när det som bäst behövs. Det är också en styrka. Han är inte den där som briljerar när matcherna redan är avgjorda, utan han briljerar när det är jämnt och gör då sina avgörande insatser. Banje nu, fint anfall här. Careca. Ja. Battistini såg misstänkt ut, men domaren blåste inte för hans. Fin lyftning annars av Careca. Så kommer Berti. Och så kommer Hussein rusande, men det kommer inget inlägg ifrån Rocigiani. Frispark istället. Och Hussein blir kvar högt där uppe. Baggio är den som vill slå alla de här frisparkarna. Maradona har gått och ställt sig lite för nära. Hussein in mot målet, men det blir ingen höjdboll utan ett försök till skott istället. Diaz, som också blivit mer och mer osynlig. Här är han igen. Och så ska vi se om domaren har lagt till någonting för de där skadorna som har förekommit. Golvningarna i den andra halvleken som har tagit lite tid ifrån själva matchen. Banje jobbar ut bollen bra. Careca inte riktigt vän med bollen, men det är inte heller backen. Karobi. Han visste att det var slutsekunder. Renica. Och så klippte han iväg den där bollen. Men det blir inga fler mål i den här matchen. 4 får väl räcka och räcker bra för serieledande Napoli.